Välkommen att ta del av Svenska Alliansmissionens årsberättelse för 2020. Just nu befinner vi oss på Gullbrannagården. Och Gullbrannagården är ju allom bekant att den ligger ju vid havet. Och då tänker man på vatten, och för mig är det osökt att slå upp Matteusevangeliet 8, vers 23, där det står att Jesus steg i båten och hans lärjungar följde med. Är man på vatten när man är i en båt, då är man i rörelse. Och jag tänker, Svenska Alliansmissionen, det är en rörelse. Vi är i den rörelsen som Jesus Kristus kallat oss till, att gå ut och berätta och att göra det i enlighet med den vision som vi antagit för Svenska Alliansmissionen. Den vision som lyder: vi vill tillsammans ta emot, formas av och gestalta Jesus Kristus i världen. Så välkommen att ta del av vår årsberättelse. Året 2020 har ju varit ett år med så många utmaningar. Coronapandemin med sjukdom och också död har ju spridit sig i vårt land och också ut över hela världen. Ekonomiska smällar har drabbat både företag och hårt arbetande medborgare. Isoleringen, ensamheten har varit tung för så många. Kanske också de som redan kämpar på olika sätt med livet. Men det har också varit ett år där nya dörrar har öppnats och vi har fått lära oss mycket. Tekniska lösningar har hjälpt oss att ändå kunna ses, och våra digitala gudstjänster har sannolikt setts av fler än vi möter i gudstjänstlokalen i vanliga fall. Vi har också sparat tid, vi har sparat resor. Många har fått en välbehövlig paus ifrån ekorrhjulet som vi befinner oss i. Och jag tror att vi har fått insikter om, viktiga insikter, vad i livet vi kan vara utan och vad som verkligen betyder något. På Alliansmissionens kontor i Jönköping drog krishanteringen igång av början av mars. Personalen uppmanades att arbeta hemifrån i så stor utsträckning som det bara var möjligt. Och vi gjorde anpassningar i våra lokaler för att minimera risken för smittspridningar. Ett stort antal utskick med information som gick ut till våra församlingar, och vi höll webben uppdaterad med information och de senaste riktlinjerna. Och i takt med att samhället stängdes ner så försökte vi hitta nya vägar. Det var webbgudstjänster, webbinarier och så vidare. Många av våra samlingar fick vi faktiskt ställa in. Ett exempel var den samling vi har varje år i april som vi kallar för församlingslyftet. Men i augusti, när vi hade våra missionsarbetardagar, så kunde vi genomföra det på Mullsjö folkhögskola. Och med den nya teknikens hjälp som vi lärt oss att tycka om och använda, så kunde också de missionsarbetare som inte befann sig i Sverige och inte kunde vara närvarande vara med via de digitala mötena. Höstens tillsammanskväll som vi hade i november, den fick gå via Zoom. Årets tillsammanskväll genomfördes digitalt. Det övergripande temat var människor i utsatthet i olika former. Man kunde välja på tre fördjupningsspår. Hur möter vi socialt utsatta människor i församlingens närhet? Hur stöter vi ungdomar i vår närhet som lider av psykisk ohälsa? Och hur hjälper vi barn på bästa sätt som är utsatta i andra länder? Kvällen bestod av föreläsningar, gruppsamtal och gemensam inledning och avslutning där vi fick mötas kring dessa frågor. När det gäller årskonferensen så fick vi tänka om flera gånger, och det landade i en digital konferensdag i oktober. Ombudsmötet genomfördes via Zoom, och här blev det också en pastorsordination för 7 pastorer i samfundet. Ett nytt forum som tagit plats tack vare de här digitala omställningarna, det är de teologiska Zoom-samtal som vi under hösten och våren kunnat erbjuda våra församlingsanställda. Under 2020 så har vi haft ett antal digitala träffar för SAMs pastorer på Zoom. Syftet med de här träffarna har varit att få samtala och reflektera kring olika frågor som är viktiga för pastorer utifrån ett teologiskt perspektiv. Samtalen har rört sig om olika ämnen som är viktiga att bearbeta, allt från andedop till alkohol. Det är mellan 30 och 40 pastorer som har varit med varje gång, och feedbacken har varit mycket positiv. Och samtalen har fortsatt i pastorsteamen och i pastorsnätverken. Jag tror att det stärker den teologiska reflektionen i rörelsen. Helt klart så kommer de teologiska Zoom-samtalen att fortsätta även efter pandemin.
För många, både i Sverige och internationellt, har ju pandemin slagit hårt emot ekonomin. Och det första nödropen från våra egna led kom från Mullsjö folkhögskola, också härifrån Gullbrannagården, där man tappade en stor del av sina bokningar och konferenser som påverkade inkomsterna i väldigt hög grad. Därför gjorde vi snabbt ett upprop som vi kallade kraftsamling, där vi samlade in pengar för att stötta såväl Gullbrannagården som Mullsjö folkhögskola. Den 12 mars för drygt ett år sedan så förändrades våran verklighet här på Gullbrannagården. Det var då som WHO klassade corona som en pandemi. Och jag trodde nog att en eller två dagar där att nej, men det kanske inte kommer drabba oss så mycket. Men det stod ganska klart att vi kommer att bli hårt drabbade. När vi summerar så ser vi att 130 grupper bokade av 2020. Jag är så tacksam för det stöd som vi har fått utav SAM och SAU. När man bestämde att man skulle göra den här kraftsamling, så för oss så var det inte bara att man samlade in pengar. Det var helt fantastiskt det som kom in. Men det var också tanken. Och det har betytt väldigt mycket, både för Magnus och mig som ansvariga platschefer, men också för våran personal. Att man kände att vi hade stöd från våra ägare. Det var tungt emellanåt, men summeringen är ändå att vi har ett gott hopp om framtiden. Resultatet för kraftsamling blev fantastiska 900 000 kronor ungefär. Och då ska tilläggas att vi också frågade Bödagården, vår gård på Norra Öland, huruvida de behövde hjälp av kraftsamling. Men Bödagården har ju inte den typen av bokningar och konferenser, så de har klarat sig på ett fantastiskt sätt under 2020 utan vår hjälp. Ganska snart så började också nödropen komma från våra systerkyrkor i södra Afrika och Indien, där fattigdomen ju är ett faktum och situationen och läget blev ju än mer kritiskt för dem. Vi gjorde då en internationell kraftsamling. Men nu var det inte bara Alliansmissionen i Sverige som samlade in pengar, utan också våra gemensamma systerkyrkor. Det var Hongkong och Macau som gjorde en insamling till mer utsatta systerkyrkor. Och resultatet på den blev hela fantastiska 675 000. Och notera att 2/3 av den insamlingen kom ifrån just Hongkong, Macau. Med dessa medel så kunde vi dela ut mat, hygienpaket till hårt drabbade familjer. En del av er har undrat hur det har gått med vår ekonomi på Svenska Alliansmissionen. Vår administrative chef Stefan Eriksson ger oss en kort rapport. Inom ekonomiområdet har vi noga följt utvecklingen i samhället under 2020 och gjort omprioriteringar. Detta leder bland annat till arbete med likviditetsprognoser och en reviderad budget. Hur gick det då för ekonomin under 2020? I SAMS bokslut ser vi att årets resultat blev positivt, 361 000 kronor. Vi är mycket glada för detta resultat. Det visar på SAMS medlemmars trogna gåvogivande. Tack alla som gjort det möjligt. SAM har fram till 2025 utsett 4 utvecklingsområden att fokusera på. Det är andlig fördjupning, det är evangelisation och församling, det är skapelse och miljö och det är också social rättvisa. Det senare har vi satsat extra på under det här året. Vi har bland annat haft glädjen att välkomna en ny internationell medarbetare, Andreas, som arbetar för en större social rättvisa bland romer i Rumänien. Hej, jag heter Andreas och jobbar i Rumänien. Där jag och min familj bor så lever vi på en plats där det finns många romer. De här romerna ännu efter 700 år i det här landet lever i extrem utanförskap och att bli nedtryckta konstant. Så det vi jobbar med är att istället för att trycka ner dem, att istället ha Guds hjärta för dem och Guds syn för dem och säga att kom, låt oss göra någonting, inte bara för er utan tillsammans med er. Så vi har startat ett företag där vi inte jobbar för dem utan med dem att göra fantastiska möbler
för att på något sätt ge dem en plats i samhället i Rumänien. Frågor som rör just social rättvisa har på särskilt sätt lyfts under året inom Alliansmissionen. Det har föreläst och samtalats på olika digitala seminarier och arrangemang som vi ändå har kunnat genomföra. I två nummer av vår tidning Aktuellt från Alliansmissionen så har vi också kunnat få med artiklar som rör just social rättvisa. Vi har också jobbat med projekt för barn runt om i världen som lever på olika barnhem. Barnhem är något som har uppmärksammats en hel del de senaste åren. Och vi vet att miljoner barn växer upp på barnhem idag, trots att många av dem skulle kunna få en trygg uppväxt i en familj. För så många som 4 av 5 barn på barnhem har minst en förälder kvar i livet. Och vi vet också att antalet barnhem ökar kraftigt i flera delar av världen, speciellt i turisttäta områden. Och SAM står just nu mitt uppe i en satsning tillsammans med Evangeliska Frikyrkan och Erikshjälpen för att öka kunskaperna om de här frågorna här hos oss här i Sverige. Och genom arbetet som vi kallar Barnhemsdialogen så vill vi skapa samtal och just dialog i våra sammanhang, i våra församlingar. Det här året har vi inte kunnat genomföra utbildningar, kurser och fortbildningar som vi brukar göra och som vi vill göra. Vi startade 2019 en utbildning för yngre ledare som vi kallar för hållbart ledarskap. Den har vi kunnat fullfölja och avslutade under 2020. För det är viktigt för oss som mission, som rörelse, att kunna erbjuda ett nytt ledarskap, kunskap för att kunna ta samfundet vidare in i framtiden. Jag var en av de 16 deltagarna som fanns med i ledarutbildningen Hållbart ledarskap. Under den tiden så fördjupade vi oss i ämnen som organisationskultur, att leda i förändring och konflikthantering till exempel. Kursen gav vi väldigt många verktyg i den här verktygslådan som man behöver och som man ständigt behöver fylla på i tjänsten som pastor. Och samtidigt så kunde både nya och gamla verktyg få slipas i alla de här goda samtalen som vi hade i gruppen. Det var väldigt, väldigt värdefullt. Nu får vi en kort rapport av Lars-Gunnar Jonsson som är nationell missionsledare som berättar för oss om statistik och annat intressant ifrån 2020. Svenska Alliansmissionen hade 13 777 medlemmar vid årsskiftet. Det är en lägre siffra än tidigare år, men ser vi utifrån några årtionden så är det en hög siffra. Två församlingar avslutades under året och vi är idag 153 församlingar. Vi fortsätter att satsa på pionjärarbete. I Båstad har vi ny personal tillsatt och vi har 7 olika pionjärsatsningar över landet. Vi har också 7 pionjärpastorer i tjänst och vi är väldigt glada för det här arbetet. Vi fortsätter med att lyssna till Martin Ström som är internationell missionsledare och som ger oss en inblick på vad som hände internationellt under 2020. Vi gläds över att människor finner vägen hem till Gud genom vårt arbete. Vi ser det bland somalier världen över och vi ser det i Syrien genom arbetet med Esters hjälp där människor kommer till tro och döps in i Kristus. Våra systerkyrkor de fortsätter att oförtrutet jobba vidare med församlingsutveckling, social rättvisa. Och jag gläds inte minst över ett arbete i Östafrika där kvinnor ges möjlighet till hållbar försörjning och att bättre kunna klara av klimatförändringarna. Idag finns vi i ett 15-tal länder, jobbar med ett 30-tal olika arbeten och har drygt 20 utsända internationella arbetare. Detta gör vi tillsammans. På vår kommunikationsavdelning så jobbar bland annat Marita. Och nu ska vi låta Marita berätta om en av de absolut roligaste insamlingskampanjer vi har haft ever. Under 2020 så testade vi en helt ny insamlingsaktivitet. Det var en cykelutmaning som vi kallar för Cykla med SAM. Det var otroligt många som ställde upp och cyklade. Vi var över 60 cyklister. Den äldsta var runt 90 och den yngsta runt 6 år. För varje kilometer som de cyklade så hade de sponsorer som delar ut pengar. Några kronor per kilometer. Och den här resan kunde vi sedan följa på vår webbsida.
När vi landade den här cykelutmaningen i oktober under årskonferensen hade vi tillsammans cyklat över 12 800 kilometer och samlat in 315 995 kronor. En fantastisk insats utav både cyklister och sponsorer. De här pengarna används nu till utsatta människor runt om i vår värld. Så här i slutet av vår årsberättelse så vill jag lämna över till vår ordförande Björn Söderblom som valdes till ny ordförande vid vår årskonferens 2020. Vi får tillsammans ta emot, formas av och gestalta Jesus Kristus i världen. 2020 blev ett mycket speciellt år. Vi fick tänka om och vi fick tänka nytt. Ifrån styrelsen vill jag säga stort tack för förtroendet som ni har visat oss som samfund. Styrelsen har sammanträtt 7 gånger under året på ett nytt sätt med digital teknik. Tillsammans i SM har vi tagit fram förslag på en ny missionsförståndare. Tillsammans fick vi i december besluta på ett extra ombudsmöte om ny organisation och nya stadgar. Tack för att ni, församlingar och medlemmar, bär vårt samfund och fortsätter att göra så i bön. Nu lyfter vi blicken. Tillsammans går vi vidare. Uppdraget, det står fast. Att göra Jesus Kristus känd i världen. Tack. När vi började den här filmen med vår årsberättelse så slog jag upp mitt nya testament och läste från Matteus evangeliet 8 om hur Jesus steg i båten och hans lärjungar följde med. Nu blev det inte en enkel resa för lärjungarna. Stundtals en ganska svår resa, och i versen efter så står det att plötsligt så blev det en så stark sjögång så båten nästa försvann bland vågorna, och lärjungarna de blev rädda så vana vid sjön de var, och Jesus han sov lugnt kan vi se. Men när de väcker honom så ser vi också att han stillar vågorna. Och folk, står det var tydligen fler runt omkring, häpnar och säger: vem kan han vara? Till och med vindarna och sjön lyder honom. Och jag tänker, vi har varit i ett år som har varit helt annorlunda. Och stundtals så har vi känt att, vad ska detta ta vägen? Ska pandemin förstöra våra möjligheter att leva som församling, att kunna evangelisera, ja, till och med att ha våra jobb? Men vi kan konstatera att vi är en rörelse som har Jesus i båten. Vi är en rörelse som går i hans uppdrag, och vi är en rörelse som får fortsätta att leva i det uppdrag och den utmaning han har gett oss. Det får vi ta med oss från förra året när vi levde med både samhällsansvar och förtröstan att Jesus gick med oss och han lämnar oss aldrig. Tack för att du har varit med och sett på filmen Vår årsberättelse. Och på slutet så vill jag också passa på att tacka och säga att det här är sista årsberättelsen som jag är med och gör. Tack för de här 10 åren jag fick som missionsföreståndare för Svenska Alliansmissionen. Att ni gav mig förtroendet och att jag har fått jobba i en sån underbar organisation som Fint Samfund, där just du och din församling är med. Tack ska ni ha.